Och det var därför jag kollade själv, men jag visste inte liksom ifall du hade, jag fick fram att du hade vann förra omgången, då. I'm ready. Nu. Nu kommer det. Det som alla väntat på. Hela världen väntar på det här. And you love it. Nej, det gjorde inte alls det. Jag bara kände på mig att det skulle komma en bison. Jag var så sugen på bison, bison. Det är så fina man. Alla mina matcher är faktiskt jobbiga. Tycker jag också. Vad är så fan? Fattar med så att du ser. En match som du tycker om, det är hat mot Blanka. Det vet jag, det har du sagt till mig. Jag har inte. Aj då. Uff. Försökte en sak här nu. Focus ett pack. Dash forward. Två hopp. Ultra. Ska det vara så svårt? Ja, jag vet. Jag vet. Mm. Det här måste funka. Vänta. Du är blockstad nu. Jag hinner goda. Ja, nej, jag förstår. Åh, fy fan, nu kommer sumpen. Fy, verkligt. Det är som att dricka sand. Fy. Oh yes, jag har druckit sand när jag var liten. Tycker jag var ascoolt. Det ser ut som... Nej! Jag ska inte lite drick, kan jag säga. Jag skulle vänta ett riktigt tag. Den där grejen, jag såg det igår faktiskt, typ, precis innan jag la mig. Det är en ganska cool setup, men det funkar bara på quick rises.
Så därför skulle jag lite, jag skulle vänta lite mer. Ah, ja. Snice faktiskt, jag borde ha fått dött där av den setupen. God damn it! Du, dina... God damn it! Det hade en grym setup, jag hade ingen aning om vad som var så. Jag hade gjort en rörelse så jag blockade inte. Jag försökte göra min ultra på Rise Up. Men det hinner jag inte, för det är fortfarande starten. Men den är skitsvår att blocka, eller? Nej, broren, den är enkel. Håll bara snett upp och framåt. Du äger han. Det är bara enough, sa du. Fool! Jag ska köra med Ola nu, så ni får leka lite med mamma först. Det är bara medium och high som du har lärt mig. Eller medium är väl sitt, alltså medium kan ju om du bara träffar sista, så du säger för mig. Men hard kan du inte göra någonting. Ja, precis. Men de funderar på att fixa så att han inte ska vara safe på light. Inte helt safe, att du ska ha en frame i alla fall, så du inte bara kan spamma den. Inte för att man kan spamma sig, för du säger att du blir pushback, men it's on the drawing board. Jag tycker det är synd, Bison ska inte nörda oss med. Han har inte typ så mycket. Det finns andra karaktärer som behöver liksom andra justeringar istället. Det vore trevligt att få in alla träffar. Ja. Det är också på drawing board. Folk som vill ha. Det är så jättestörande. För det finns liksom ingen användning av guys som är bomultra. För lite damage och typ... Ja, det var det. Så jag förstår inte liksom varifrån. Nej, men Peter, håll lite snett upp bakåt när det är kombos. Oh, jo! Som man gör. Ah!
Kan du göra en sån här bild, även om du må vara fejkad, när du står så där på något huvud som bajsen gör där. When I control the planet, I shall purge it from all hope. Lean yourself. Like a donkey. Yes. It's the real deal, y'all. Damn! Men det där är ju som jag ser, backjump, det är de som är coolast. De är så jävla svåra. Worm. Eller Mrow.